Så såg jag allting. Va? Ja, så det var inget bra. Prata ner med fötterna. Hej. Tja. Hej. God morgon, grabbar. God morgon, Gustav. Gav vi här det. Prata, Tony och vad heter du? Johnny kommer vara här inne på kontoret med mig idag. Så han kommer inte vara med er ute i tjänst. Då vet ni det. Bo-Nisse, vart har du dem? Bo är på semester. Semester? Bo-Nisse, han är ju död. Han är död. Ja. Ja, enligt hemliga vittnen så har vi en gärningsman på fri fot. Så här ser han ut. Den här jäveln blir prio 1 den här veckan. Han är 4 meter lång, 2 cm bred. Han är någonstans mellan 10 och 90 år. Vad fan prata? Då är han du låst in. Eller? Kom det samma frisyr? Kommer du höra? Döde. Satt inte han på Alcatraz? Jo, det är fan i män. Och sen så rymde han och sen så låste jag in den igen den jävla veckan. Jajamän. Prata. Tony, du hänger med. Ja. Nej, Tony. Inte du med. Tony. Hur fan kan vi lösa det här? Vi kommer ju ingen vart! Hittar för fan aldrig rasen! Jag lovar dig, vi kommer ta han ikväll. Jag hoppas jag verkligen. För fan, jag ska fan gå upp med fotran alltså. Annars kommer fan fruga så jävligt. Är det inte riktigt där? Kung von Skogsbrennerback. Von Skogsbrennerback. Med F. Ja, jag får starta för det. Ja, jag sitter här med Eben Skogsbrennerback. Klockan är 14.30. Gustafsson, hur fan pratar du? Ja, ursäkta. Ja, klockan är 14.30. Den 14 december 2018.
Du, din lilla jävla råtta. Har du legat med min fru? Du ser som fel papper. Ursäkta. Ja, Even. Vad gjorde du den 18 mars 1989? Jag var inte ens född. Nej, jag kommer snart. Hej, Carl. Sitter kvar här. Kommer lite en stund. Jag tror han har rätt. Vadå rätt? Han talar bara sanning, tror jag. Vadå bara sanning? Killen är inte ens född på 1800-talet. 1800-talet? Ja. Vad fan snackar du om? Låt mig gå in. Ja. Oj, helvete! Vad fan har hänt? Tony! Tony! Vad rymde du? Han har flytt i natten! Sträpp! Vad rymde du? Fan! Vad fan är han, helvete? Han har så... Fan! Jag ska ha en sig. Ja, jag kan ta en. En sig? En sig, ja. Har du sig? Ja, jag har sig. Visst. Come to where the flavor is. Come to Marlboro Country. Ja, nej, men jag klippte ju tre rödljus igår. Fan. Nej, jag tror det är lugnt. Jag glömde bort vad det hette. Den där killen, han blir fri. Och Tony, du har ingen med. Nej, Tony, inte. Nej. Går det inte? Du som sjunger åt fem. Tony, där är det som du går. Är ditt fullständiga namn Eben Johnny Daniel Frans Kung Måns Grots Brännerback? Jag sa fel. Du, din lille. Vad fan är det där? Amen. Ja, men lägg av. Ja, men filma då. Jag har masken. Nu kör vi. 1, 2, 3. Ja, jag sitter där med Eben. Du, din lilla jävel. Har du legat med min fru? Just det, jag gör det. Han har rätt, inte. Men då står det slått. Fan. Killen är inte ens förd på 1800-talet. Nej. Vad sa du?